Var lite nervös nu, Jocke. Ja, men lite ändå. Det är ju en ära att få sitta här som första gäst, men med att quiz är inte alltid min starka sida. Nej, men det här blir kul. Det kan bli riktigt roligt. Jag ska väl välkomna våra fina tittare som har valt att glida in på den här videon. Första avsnittet på Allsvenskan quiz. Det här ska komma ut en gång i veckan, varje onsdag eller torsdag. Vi får se hur jag lägger upp det här. Tanken var först att jag skulle köra två videos i veckan, men det blir för stressigt. Det är mycket redigering med sådana här typer av videos. Ja, tack för det. Och mycket planering och så. Ni som har följt kanalen länge vet att jag har haft någon sån här variant tidigare, men nu är det lite mer olika kategorier. Vi har, för att vara korrekt, 7 kategorier. Är det en fråga på kategori eller fler? Det varierar lite. Jag kommer inte berätta alla nu, men ni kommer hänga med desto längre vi kommer. Men först är ditt lag. Ja, men det känns ju skönt att börja där i alla fall. Ja, och vi vet ju att du håller på Bayern. Jajamän. Det ser man ju på dig till och med nu. Det gör man. Jag tror jag på det. Det gör man. Och kommer från en ganska skön vårsäsong, va? Otroligt faktiskt. Som man kanske inte trodde från början, men det slutade rätt trevligt ändå. Glöm inte att gilla prenumerera, så rullar vi rätt in i första frågan. På ditt lag. Yes. Och det är ju en ganska simpel fråga som man brukar ta upp. Det låter läskigt när du säger sådär. Ja, men i sådana här sammanhang brukar man ta upp sånt här. Och det är, ja, när grundades Hammarby? Alltså då vill jag ha datum och året. Ja, du vill ha datumet? Ja. Åh, jäklar, nu är det stekt på en gång. Alltså året är inte ett problem. Jag vet att gnagare är lite så här, håller inte riktigt med. Men det är ju 1889. Och om du är med fel för det så känner jag att det inte Nej, är. Men jag har sökt upp det här och jag tar, min källa är Google. Ja, men det första som dök upp var 1889. Google är med. Datumet då? Ja, det här är problematiskt, ska jag ju säga. Det här är mycket problematiskt. Ja, men man kan ju dra... Måste jag ha på dagen? Alltså för att få full pott, ja. Okej, men jag får en poäng för året liksom. Nej, knappt alltså. Året ska man kunna, tycker jag. Ja, men året, ja, självklart. Datumet, så jag ska på dagen, inte månaden räcker inte heller. Alltså. Nej, dagen, alltså, datumet. Ja. Jag försökte ändå hitta någon utväg. Ja, jag fattar det. Okej då, nej, men vi drar väl till med en... det finns ju 365 alternativ. Vi ska gissa bara så, eller? Ja. Ja, men herregud. Du har inte sett hum. Nej, fast jo så här, vänta, han var ju roddförening. Rodd alltså, man ror, det måste ju för sig vara på, man startar nog inte på vintern, det är ändå rimligt, ja, någonstans. Det är ganska rimligt. Så jag kommer ändå fram till nu att det ska inte gissa. Det borde ju vara någonstans, kan det vara i början, du vet, det sitter några gubbar där som känner, fan, ska vi ut och ro, grabbar? Det är, man, du vet, vårkänslor liksom, man får så här känslor av att nu vill du ut och ro. Lite vårkänslor så, ja, det är väl någon gång på våren, kanske april, maj där någon gång, vi drar till med en... 12 maj. Och jag trodde du skulle säga april. För det hade varit rätt. Nej, det var väldigt nära i så fall. Det är 10 april. Alltså hade du sagt 12 april hade jag kunnat ge ett halv poäng. Okej. Okay. Men jag kan inte ge poäng för det där. Fan! Alltså det årtalet, det tycker jag man ska pricka. Ja. Vilket du gör. Jättesnyggt. Med tanke på hur det har varit nu att ni hade först ett 97, va? Ja. Sen ändrades det där för ett år sedan. Men det är ju 1889. Som föreningen grundades. Precis, ja. 10 april. Så nu kommer du inte glömma det, hoppas jag. Nej, 10 april. Bayern, det ska ju nya national. Och sätter du till nästa fråga, Jocke, då kommer vi stänga av den här videon. Då har du skämt ut det tillräckligt. Oj. Hur många titlar har Hammarby? 2. Ja, det är bra. Kan du nämna ut vilka... Allsvenskan 2001 och cupen 2021. Precis, det står i mina papper också. Vi verkar jobba med 20 års mellanrum. Nästa år kanske blir, vad blir det, 41 då? 41, ja. Ett poäng. Ja, men det var ändå fint. Bra start. Nästa är också ganska så här, den tycker jag man bör kunna. Flest, alltså jag ska sluta säga så, det är ganska taskigt. Man säger att du ska kunna den här. Det är i slutet av dagens quiz och sådär. Men flest matcher i Hammarby. Vem som spelat flest? Vem har spelat flest matcher i Hammarby? Ja, men det är alltså, okej, om man går in på lite olika spelare, det är klart att Kennedy bör ju kunna vara med där. Vi bör ju kunna, jag vet inte om det är så här, om typ en sån som Nacka Skoglund har spelat ännu mer. Det har jag fan ingen koll på. Det skulle ju kunna vara så. Ska man dra det säkra kortet så säger man ju Kennedy. Men jag kan ju också bli fälld då på att det säkert är en sån som Nacka Skoglund. Eller så är det typ så här. Vad fan har vi mer? Alltså jag är så dålig när jag går tillbaka i tiden. Det är så mycket problem alltså. Så vi jobbar in en Kennedy. Det känns som att det hade varit för svår fråga om du tog Kennedy. Vi tar Kennedy. Det är rätt. Oh. Det är i alla fall det jag sökte upp tidigare. Men jag blev lite så här. Jag tror han körde 269 matcher. Ja, sätt. Men du ser. Men det kändes som att det borde kunna finnas någon annan. Men det finns en typ 18 matcher efter där som spelade för väldigt länge sedan. Känner inte igen spelaren. Ja, då så. Ja, men det är i alla fall Kennedy. 2 av 3 alltså. Vem var kapten i Hammarby 2022? Vänta nu här. Nu har vi ju Besara i år. Vänta, förra året var han också kapten. Det var väl Bojanic som var det den säsongen. 2022 sa vi. Jo, men det var Magyar. Jag tror vi gick över till Bojanic. Eller var Magyar hela säsongen? Jag kommer inte ihåg här. För Magyar börjar. Eller är det 2021 han? Vi har bytt så mycket kaptener.
Det var okej, vi backar. Besara i år, Besara var förra året. Innan Besara var det Bojanic och innan Bojanic var det Magyar. Men nu är ju då frågan 2022 om det var Bojanic eller Magyar. Jag sträcker mig nog till att det var Bojanic. Kanske skulle lagt den här frågan lite åt andra hållet. För visst byter de kanske mitt under säsongen. De byter det. Magyar, jag vet inte, spelar han förra året? Inte förra året. Men han spelade 2022. På våren. Han var skadad ju. Men han var nog kapten till den början. Han gick in som kapten och Bojanic och Ludvigsson var vicekaptenen. Exakt. Så då blev ju Bojanic när Magyar försvann. Men den som var kaptenen var Rickard Magyar. Ja, men vad fan. Så, det var... Men... Du var ju inne på rätt. Jag vill kunna ge den halva här. Men gud vad irriterande. Just 2022, du skulle fråga något annat år. Vilket som helst annat. Det var exakt sådär jag trodde att du skulle tänka. Därför jag tog det året. Ja. Jag trodde du skulle vara inne på att Besara var redan då. Nej, men det kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg när han blev kapten. För jag satt där i en intervju med Besara. Eller jag körde en fem snabba med honom. Inför i året så frågade jag honom. Är det så att du blir kapten inför det här året? Så sa han, det är inte bestämt än. Och så du vet allt det där. Men man fattade att han skulle vara det. Och så blev det så. Jag ville någonstans säga att det var jag som hittade det. Det var jag som journalist kanske man satt på. Nej, men så det hade jag i alla fall koll på. Det sista på ditt lag, kategorin då. Otroligt segment här. Vad heter Hammarbys vd? Rickard von Yxkull. Jag tyckte bara namnet var så jävla skönt. Ja, men visst, alltså, man tänker på en yxa på en gång och det är trevligt. Men jag var ju beredd på att du skulle skicka något så här. Nu kommer något om 58 eller 43. Men jag trodde att det är vd och grabbarna. Jag trodde inte du hade koll på. Nej, ibland tror man. Sportchef var det största, eller det längsta du kunde veta. Ja, det tänkte jag så. Nej, men jag är lite koll har jag ändå faktiskt. Där blev vi lite stolt. Härligt, bra. Men du kliver ändå från här, 5 frågor, 3 poäng. Och då har du ändå varit jävligt nära på, inte grundades kanske. Nej, men jag var ju väldigt nära på kaptenen. Och det finns ju en snudd där på grunden. Och jag tycker inte jag är ute och cyklar eller. Nej, det är det. Du har inte skämt ut dig. Nej, du inte än. Inte än, nej. Och nästa segment av Jocke, det är sant eller falskt. Ja, det är 50-50 i alla fall. 50-50. Så även här är det 5 stycken frågor. Alltså 5 poäng att kunna hämta in. Det är ju som du nämnde där, 50-50. Vilket är något som är ganska skönt om man inte har någon aning. Kan man gissa lite? Ja, det ser fram emot. Men vi kommer börja så här. AIK har dubbelt så många SM-guld som Hammarby. Nej, men AIK har 12 och Bayern har 1. Så det är inte dubbelt så mycket. Det är falskt. Det är falskt. Dunderfalskt. Jag vill ha lite mattefrågor. Ja, visst. Jag tänker nästan att man får bonus för att jag visste om antalet för Gnaget där. Ja, det är lite snitt. Nej, men vad heter det? Det där man blev lite förvirrad och helt ärligt. Nej, men det är inte världens lättaste. Nej, dubbelt där. Det hade varit så här att du bara 5 sekunder på dig och du blir stressad. Då hade sagt ja. Men nej, där får du en poäng. Alexander Jeremejeff gjorde år 2022 22 stycken mål. Är det flest gjorda mål under en allsvensk säsong? Någonsin. Han var ju jävligt upphypad det året. Men jag har inte hört. Det känns som att om det var så känns det som att det borde pratats mer om att det var allsvensk målrekord. Och jag upplever inte att jag... Eller så har det liksom gått under att jag har missat det lite grann. Men jag upplever inte att man pratade om att det är allsvensk målrekord. Även om man hyllade honom till skyarna. Så jag säger att det är falskt. Det är du rätt i. Jag tror jag är inte riktigt 100, men det kan vara någon som är 24 också. Men Lasse Wibe gjorde ju 23. Var det 2014 tror jag. Nej, det var inte så långt ifrån. Det var inte långt ifrån. Han var nära att slå det, men det var falskt. Så snyggt. 2 poäng här då, än så länge. Djurgården har flest titlar under 2000-talet. Av alla Stockholmslag? Nej, alla lag i Sverige. Oj, nu ska vi se här. Bayern har ju bara 2. AIK har väl inte så många under 2000-talet, va? Typ 4, om jag inte är ute och cyklar. Nu kan jag inte peka ut vilka, men jag tror att det är runt 4 någonstans. Jag vet att Djurgården är bättre under 2000-talet. AIK är mer bättre historiskt. Om vi tar Stockholmslagen så är Djurgården bäst på 2000-talet. Men då är ju frågan om Malmö där kan stå emot. Jag vet inte om man glömmer bort Göteborg. Det kanske inte var så dåliga innan jag började kolla på fotboll. Och det är fortfarande 2000-talet vi pratar. Så de kanske fortfarande är med. Så det står väl någonstans mellan Djurgården, Malmö, kanske Göteborg. Gnaget var bättre innan 2000-talet. Ja, det är ju Malmö eller Djurgården här. Jag måste ändå. Det känns som det säkra kortet här i Malmö. Eftersom att du ändå ställer frågan så är det ju spännande. Djurgården har flest titlar. De har 12 SM-guld också, va? Och då är frågan, några av dem de tog 2019. Sen vet jag fan när de tog mer om jag ska välja. Men jag säger att det är... vad jobbigt, jag känner att jag kommer ångra mig vad jag än svarar just nu. Jag säger att... Ja, men Djurgården har flest titlar på 2000-talet.
Du landade till slut i det. Ja. Fan vad det är svårt att sitta här och hålla minen. Det går typ inte. Men det är faktiskt så att du svarar sant. Det är falskt. Fan, det var Malmö. Men det är inte så jävla långt ifrån egentligen. Nej, det är... Djurgården har 8, Malmö har 10. Ja, du ser. Så Djurgården har 4 Svenska Cupen, 4 SM-guld. Malmö har 2 SM-guld, om man räknar in det i år. Och sen, vad blir det, 8 stycken. När jag landade i Djurgården så tänkte jag Malmö sekunder innan. Jag ångrade mig på sekunden för att du ställde frågan, tänkte jag. Men, ja, men jag köper det. Det är också därför man tar lite sån här. Och det här var ju en snackis på Twitter. Ja. Djurgården som kom ut att vi har flest, det var innan cupfinalen. Hade det varit så att Djurgården vann cupfinalen hade det varit 9-9. Du ser. Återigen inte ute och cyklar även om. Nej, jag hade nog sagt Malmö, men jag köper att du tänkte i de banorna. Jag var inne på att säkra kortet var Malmö. Men man kanske ska gå med på säkra kort. Ja, nej men det, du gjorde din grej enkelt. Ja, jag gjorde det. 2-3 har du. Första felet här på sant eller falskt. Ska vi se om du kliver upp på 3-1 här då, när vi glider in på Nahir Besara har gjort 11 poäng hittills i Allsvenskan. Och nej, i år har jag för dålig koll på hans poängliga. Han har vunnit poängligan 2 i rad, det är väl klart. Det har varit gjort. Men jag har inte koll på antalet dock. Vi ska se, han gjorde ju 2 mål nu mot, fast det, alltså, vi måste inte glömma assisterna här. Skulle jag säga att han, är det på pricken det ska vara rätt? Pricken där, 11 poäng. Nu sa ju du svaret. Nej, jag svarar på din fråga. Frågan är, Nahir Besara har gjort 11 poäng. Jaha, jaha, om det är sant, just det, så var det. Så är det. Jag tänkte att du gav mig. Nej då, så dum är jag. Ja, det har han. Prick 11 poäng. Får ett halvt poäng om du svarar hur många mål och assist. Det är sant, han har 11 poäng. Men hur många mål och assist? Så jag får ett poäng och kan få en halv bonus. Mm, du kan få lite bonusar. Hur många mål och assist? Vad kan han ha? 4 mål, 5 mål, 4 mål. Och jag ska anta assist också. 4 mål och... Vänta, just det, shit, det här får vi inte glömma. Nu håller jag på att göra bort mig. Men 4 mål och 7 assist. Är det rätt i matten? Ja, det är det. Det är det, men det är tyvärr fel. Ja, då är det 5 mål och 6 assist. Precis, ja. Det var jävligt nära. Men ja, du får alltså en poäng där oavsett. Så 3 har du nu, sant eller falskt. 3 av 4. Det var bättre än på mitt lag hittills. Vi får se då. Det här är lite... Det är sig ditt lag ska man ju hålla koll på. Ja, det kan man tycka. Nej, men så här då. Sista sant eller falskt. IFK Göteborg äger Gamla Ullevi. Nej, Malmö är de enda som äger sin arena i Allsvenskan, så det är fel. Det är falskt, ja. Det där var en riktig luring, den där hade man kunnat säga ja på. Ja. Första tanken är att jag är klart för fan de gör. Spelar inte Geist också? Eller jag vet inte. Jo, jag tänkte ha någon sån först, men det... Tur, det hade jag till och med koll på. Nu var jag beredd att göra bort mig utan att ens få en fråga, men det gjorde jag inte. Nej, gjorde inte. 4 av 5 är procent eller falskt. Nej, det var inte dåligt. Det är ju 80%. Det är bra. Då har du alltså 3 plus 4, det vill säga 7 poäng av 10 möjliga. Vet de om vilka andra gäster som kommer komma, eller? Nej, nej. Lite, nej, då håller vi det hemligt alltså. Det är lite. Okej, du ska inte prata något om det. Ni får gärna gissa i kommentarerna om ni har några gäster ni vill se. Kanske. Kanske till och med det. John Guidetti kommer upp. Ja, tänk om han skulle dyka upp här. Han dyker upp och quizar. Tror du jag tar John Guidetti i det här quizet? Det kan du göra. Inte omöjligt. Okej, nästa är På spåret. Oj. Är det såhär 10 poäng, 8 poäng? Det här är karriärsvägar. Det vill säga, jag kommer börja med den här spelarens första klubb. Sen vad han gick efter det, sen efter det, efter det. Desto längre in vi kommer, desto mindre poäng kan du få. Så den här första spelaren har spelat i, eller jag kommer nämna upp 4 styckna klubbar. Så sätter du första får du 4 poäng, sätter du andra 3 poäng. Är det någon tid jag har, eller är det jag som bestämmer när vi går upp till nästa poäng eller? Så här har jag lagt upp det lite, att för att du inte ska gissa bara på vem som helst så får du ett minus, alltså du förlorar en chans på poäng om du gissar. Du får säga pass om du vill ha nästa klubb. Du kan inte gissa spelare, för gissar du fel... Nej, jag trodde att jag åkte ut om jag gissade fel, alltså då blir det 0 poäng. För då får du liksom, vi säger nu att du gissar på första. Mm. Då egentligen går det från, om du gissar fel, går det från 4 till 3 poäng. Men då blir det ju, för att du gissar fel spelare, så blir det 2. Den poäng försvinner liksom. Jag fattar. Vill du gå vidare till nästa klubb utan att förlora poäng, om du inte 100 så ska du passa, tycker jag. Ja, för då får jag 3 poäng. Då lever poängen vidare. Du kommer fatta. Ja, du kan, du kan få 4 poäng. Ja. Så gissar du, till exempel den här första spelaren körde i Brandbergens IF. Började han. Är det bara den klubben jag får? Det är bara den klubben du får nu. Ska okay. Gissar du på en spelare nu, ja, så får du ett minus, ja, på den här grejen. Men säger du pass, då har du fortfarande chansen på 3 poäng nästa. Ja, men nu är jag med. Och ja, säger jag en spelare, då blir det 2 poäng på nästa. Och precis, det finns, ja, max 4 klubbar. På den här spelaren just det, 4 klubbar. Okej, okay, det är då. Ja, men vad sa du? Vad säger klubben igen? Brandbergen. Brandbergens IF. Det där dunderpass. Nästa är GIF Sundsvall. Det är fortfarande många att gå efter. Men det låter som att jobbar allsvenskan. Jag kommer inte ha en chans. Det är bara allsvenska spelare. Ja, det är bara allsvenska spelare. De här spelarna jag kommer att labbra upp, de har eller
spelare i Allsvenskan just nu. Nu är du medveten om i och för sig att det är jag som är gästen, så det skulle kunna vara så att du ger någon för att vi i alla fall ska veta om vem gubben är. Ja, men det du borde veta samtliga. Och då kan man ju dra en chansning, men det är lite farligt. Så vi tar, då får jag 2 poäng att passa nu. Jag har passat en gång. Precis, ja. Pass. Han drog från Sundsvall till Hammarby. Man får inte veta vilket år och sånt där. Nej. Gud vad jag ska veta det här. I och för sig, så man, jag vet inte, jag har inte riktigt lagt upp om man ska veta åren eller inte. Så är det när man är första gästen, då är det lite test. Ja, lite försökskanin där. Hur funkar det här egentligen? Ja, det är bra, det lär vi oss. Men, åh nej, en spelare från Sundsvall, vad fan, vilka här köper vi från Sundsvall? Direkt från Sundsvall. Det är så Brandbergen, Sundsvall och så Hammarby. Men det behöver ju inte vara under en period när jag har koll. Alltså är det innan liksom... Ja, 2017 typ, jag har ju rökt. Så det är ju... Nej, men han... Så då... Ja. Jag har 1 poäng kvar att tjäna, va? Ja, sätter du spelaren så får du 2 poäng. Ja, nu ja. Mm. Om jag chansar. Men om jag kan få... Ja, men jag passar den till. Han drog från Bayern till Kina. Det jag tänker klubb spelar ingen roll med sig. Nej, det spelar ingen roll. Han drog från Kina. Det är nästan bättre att säga Kina. Ja. Annars kommer jag typ inte säga. Han körde 2 klubbar karriärer i Kina. Det låter ändå ganska aktuellt om man låter Kina. Då är det ganska nutid. Jag känner att när jag hör den här spelaren så kommer jag säga ja, såklart. Bara för det kommer inte på någon Sundsvallsgubbe än som har spelat Bayern. Och det är det som är problemet här. Och sen som vi skickar till Kina. Nej, alltså just nu är det blankt alltså. Från Sundsvall. Nej, jag är blank. Blank. Om jag säger så här, du kommer inte få några poäng nu, det är kört. Men om jag säger så här, han spelade i Hammarby 2016 till 2018. Ja, det är problematiskt alltså. jag sa ju 20, ja. Och han var anfallare. Ja, genom så här... Han gjorde 2 eller 3 mål mot AIK. Är han ganska hyllad eller? Ja, men han var lite skön. Han var så här Israelsson alltså. Nej, helt utcyklad säkert. Jag är rädd för att säga det, för det är så lätt att jag bara gör bort mig med säger namn till men fan, du har någon aning. Nej, men jag är blank alltså. Nej, men Padibba. Ja, men vad fan? Han har du koll på? Ja, klart jag vet vem Padibba är. Ja, han var faktiskt jävligt skön. Men att han hade spelat i Sundsvall och Kina, det hade jag ingen koll på. Men att han hade nummer 14 och spelade i Bayern, det hade jag dundergolv på. Jag trodde du skulle få lite så här Sundsvall till Hammarby. Ja, det borde jag fått faktiskt. Ja, det var ju ganska... Alltså 2016. Vi snackar, jag är 10 bast. Kanske nästa, nej, jag ska inte säga för mycket. Men det blir ingenting. Nej, men jag vet i alla fall vem Padibba är alltid. Nästa spelare kommer jag nämna 7 styckna klubbar. Då finns det 7 poäng att hämta också. Det finns 7 poäng att hämta. Så om du gissar direkt så, ja, skitsnyggt. Men det är ganska svårt att gissa direkt. För första klubben är AIK. Nej, men det är helt omöjligt, ja. Det är pass. Sen drog han faktiskt på ett lån till Genoa. Den första spelaren som ploppar upp i mitt huvud när jag hör Genoa, det är ju Hiljemark. Nu vet jag att det är fel, men det är första spelaren som har på det huvudet. När kör du där faktiskt? Du vet, när man spelar FIFA så... Ja, då kommer de. Då kommer de där klubbarna. På lån till Genoa. Nej, vi tar en pass till här. Sen drog han till Norge faktiskt. Vålerenga. Vad var det för klubb? Vålerenga? Vålerenga. Nu ska vi se här. Hur många poäng är uppe i om jag gissar på den här? 5. Och då blir det, om jag gissar och har fel, då blir det 3. 3 blir det på nästa dag, just det. Alltså man måste ju chansa här i livet, vi kör det nu sen. Nej, det är fel. Jag kan inte ens säga att jag köper gissningen faktiskt. Nej. Han kör i AIK, det var hans näst sista, om inte tredje sista klubb. Oj, oj, oj. Så han började ju inte riktigt sin karriär där. Men sen efter Vålerenga så vände han tillbaks till Allsvenskan. Men denna gången Elfsborg. Nu är vi inne på 3 poäng. Det här betyder ju att när jag kommer in på sista klubben kommer jag ju 0 poäng. Det här är inte en vattentät plan. Nej, men det är vi ju på grej. Ja, men vad sa vi nu? Elfsborg. Elfsborg. Från Vålerenga. Får man fråga om han spelar Elfsborg just nu eller? Nej. Fast det gör han, för det ser man på ett leende. Alltså så här, en liten hint. På ett sätt så gör han det. Men tänk om det är Oskar Hiljemark här nu. Han är tränare, alltså, eller blir tränare nu. På ett sätt gör han det. Nu blir jag avsugen på att riva Oskar Hiljemark. Oskar Hiljemark. Ja, jag köper den mer alltså. Men han har inte varit i AIK. Nej, det var ju det jag sa från början. Ja. Men bara för att jag tänkte, det kan vara så att jag är borta. Ja, nu är jag osäker på vad poängen är. Ja, nu blir det 2. Nej, vänta nu. Nu är 3 fick jag. Då får jag minus 1 till. Då är det bara 1 poäng kvar ju. Det är ju fan mängden med klubbar kvar. Ja, men då får jag väl ge dig alla klubbar. Så kan du få 1 poäng om du sätter den. Ja. Det här är någon spelare man, jag tycker man... Jag ska ta det här. Nej, ja, det vet jag. Alltså, du var ju jävligt liten när han spelade. Tack för den som störst. Med, i alla fall. Nej, men AIK, lån till Genoa, drog till Vålerenga, tillbaka till Allsvenskan Elfsborg. Sen åker han till USA, eller Galaxy. Sen kommer han tillbaks till AIK. Sen avslutar han i Elfsborg. Vad fan har du gett eller Galaxy? Du sa att jag var väldigt liten också. Ja. Nu, det började. Ja, men den här ville jag, för jag ville ha lite svårare. Ja, men det är bra. Det är rätt. Det ska vara svårt. Ja, men det är... Ja, du får droppa den. När jag menar att han spelar vidare lite så är han... Jag vet inte vad han exakt är, men han är typ någon typ av sportchef. Okej. Okay. Det är ju Stefan Ischisak. Jag känner igen namnet. Du får inte ens upp. Jag får inte upp en bild, men jag känner igen namnet. Jaha.
Ja, men då var det ju svårt såklart för dig. Då är det svårt. Men samtidigt, han är känd för att vara älskad av både AIK:orna och Elfsborgs sport. Nej, men man ska kanske veta det. Ja, nej, men det är som sagt. När var han aktiv? Han la av för 2 år sedan tror jag. Okej, okay, ja, men då är det ju ändå att jag ska. Ja. Det är därför jag känner igen namnet. Så är det. Han var väldigt fin. Men då ska han i Elfsborg, jag tittar inte mycket i Elfsborg alltså. Det här är ju då 3 spelare på den här kategorin. Och nästa spelare är, jag tänkte säga spela nu. Men han började i Kristianstad. Oj, pass. Hur många klubbar har jag förresten? Här har du 5. Okej, okay, men pass. Det är ju synd att säga pass hela tiden. Man vill spela lite högt spel. Men nej, men det pass. Är Malmö. Ja, vi fortsätter med pass. Nu ska jag ha en säker pinne här. Varberg. Det här var ett lån till Varberg. Nu är jag inne på typ såhär Selmani, men jag vet inte, jag vet att han är från Malmö, även om han någonsin spelar i Malmö. Och sen så ägde han med Varberg, för när vi köpte han från Varberg så betalade vi Varberg för det. 10 miljoner, va? Ja, stämmer nog. Så då har han i sådana fall sålts till Varberg, men då borde du kanske sagt det. Jag vet inte, hur funkar det där? Om det är utlåning som sen blir till en försäljning, är det 2 steg då eller? Nej, då säger jag, ja, då hade jag väl sagt att det var försäljning tror jag. Ja, då är det ju inte så. Tack, då tar vi pass och går vidare till nästa. Ja, sen var han på lån i Kalmar. Nej, det var inte Selmani. Kristianstad, och så någon talang till Malmö så här, oh, wow, och så floppar han och hamnar i Varberg och Falkenberg. Ja, 2 klubbar kvar, pass. Det här sista, det här kan få 1 poäng då, sätter. Ja, pass ändå. Malmö. Tillbaks till Malmö. Egentligen behöver vi veta så här om det, ja, det är Kristianstad sticker till Varberg. Det här, nu hade det känts bra om jag gissade på Selmani förut, för då hade jag i alla fall gissat på någonting under den här. Men nu är jag ju blank nästan igen här. Ja, men vi kan väl dra någon Malmö-lirare just nu. Någon som gör det. Är det någon typ så här, det kan inte vara någon så här. Vargen har köpat runt lite, men han var ju i Rosenborg där. Vi har någon annan. Adi Nalic då. Han, nu säger jag bara sådana som hamnar i Bayern. Men du får tänka på att det här är hans karriär. Ja, jävlar, ja, just det, han avslutar han, glöm bort. Antingen avslutar han nu i Malmö, eller har, eller så spelar han i Malmö fortfarande. Ja, just det, nu var jag jävligt nära att göra det. Vad så du är inne på? Och nu hör du också att det enda jag kan i Bayern. Men ja, bra. Då kan vi ju fundera på. Jag tror att han fortfarande spelar. Som att du var eller så spelar han. Använder mina psykologiska proffsigheter här för att försöka komma fram till att han spelar i Malmö nu. Och då ska vi ha någon halv medioker där. Eller så har det blivit bra nu. Eller är det så här, det kanske, jag har ingen aning om var Stryger Larsen kommer ifrån. Det kanske är så att han har varit gått den vägen. Nej, lämna det spåret. Snälla, lämna det. Jag går inte in på Stryger Larsen. Tror du att Stryger Larsen bara varit i Sverige? Jag vet inte var han kom ifrån. Alltså, det var första gången jag hörde hans namn var när han värvades till Malmö. Ja, i och för sig. Men du får gissa på det nu. Ja, det blir inte Stryger Larsen då i alla fall. Nej, vad har vi mer att gå på då? Tänk, någon Kristianstad-kille. Men Kristianstad, mycket. Då har man lite dialekt. Ja, då är man liten och härlig. Då är man liten och härlig. Ja. Har vi någon liten och härlig i Malmö eller? Finns det småspelare i Malmö? Penja i andra fall. Jag vill ha en gissning. Han är fan från en annan band. Nej, men vad fan ska jag gissa på? Jag vet inte fan. Men en Tänk nu, lämnade Kalmar på lån. Varberg sa du väl? Nej, Kalmar. Varberg, lån. Falkenberg sa du sen. Eller var det Kalmar sa jag. Ja, men det här är ju Nanasi. Ja, men bra. Men jag hörde ju, jag sa Falkenberg här för en stund sen. Då var det jag som var ute och dribbla. Jag kanske, jag vet inte. Ja, men jag vet inte om du sa fel eller om jag hörde fel. Nej, jag kan inte ha sagt Falkenberg, det går inte. Det finns inte. Det här måste tittarna kommentera. Ja, för att jag var i alla fall inne på Falkenberg där. Varsäck. Ja, det är en riktig varsäck på den. Sen var han på lån i Kalmar. Kalmar, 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 Kalmar. Men det är poäng i alla fall. Det är Nanasi. Snyggt. En pinne då eller? Du får en av, jag vet inte hur många poäng det var här. Men en poäng i alla fall. Det var ganska mycket att hämta här, men det är ju svårt. Ja, men det är svårt. Men Kalmar, hade jag varit med på Kalmar från början hade jag nog haft mycket större chans. Men det är bra, Jocke. Nästa kategori, Jocke. Yes, sir. Det är alltså idiotfrågan. Den innebär att svarar du fel på den här, då är det -5 poäng. Den här är så enkel. Så svarar du fel, då förtjänar du bara det. Är det sista kategorin? Nej, vi har 3 efter det här. Åh, jäklar. Det är bara en fråga här. En fråga. Och jag kan tappa för. Hur många poäng har jag? Du har 1 plus 4, 5 plus 3, 8. Oj, jag kan ju sjunka långt ner. Ja. Om jag har rätt då? Det är bara 0. Ingenting händer. Det är så enkelt. Aj. Nu vill jag. Nu måste jag hålla här, för annars kommer jag avstå. Okej, idiotfrågan lyder. Är det 23 personer på en plan i en fotbollsmatch? Eller, men vadå personer? Du kan inte räkna med domare och sånt. Det här, nu blir jag jättestressad. Personer. Ja, okej. För att det är ju. Fan vad du vill skicka mig långt nu. Det är 22 spelare. Jag är helt med på att det är 22 spelare. Men personer. Då är du ju en domare med i sådana fall.
Och linjegubbarna står utanför. Så antingen det här är ju jättejobbig idiotfråga. Jag vet att det är 22 spelare, men frågan var inte spelare. Hur många personer är det? Ja, då är det för fan 23. Fast du garvar ju så jävla mycket. Vad svarar du, Jocke? 22 spelare är det, 11 plus 11. Vi har två linjegubbar, de står utanför planen för sig. Vi har det här är rätt, det är 23 personer på plan. 23, vad var svaret? Vad är det, är slut. Ja, det är rätt, sen vad du säger nu, det är ju 23 personer på plan. Ditt svar på idiotfrågan är rätt. Jävla ångest. Nyckelordet var ju lite personer här. Hade jag sagt spelare, då är det 22. Men det här är faktiskt... Här tror jag att andra gäster kan göra bort sig. Det kommer vara lite kluriga frågor på de här, alltså. Men du klarar det. Fortsatt 8 poäng på kontot. Nästa är ju en ganska rolig kategori, tycker jag. Det är, vem är detta? Eller vilka är detta, skulle jag rättare sagt heta. Med tanke på att jag kommer lägga upp en bild här bakom mig. Då finns det 5 stycken spelare. Du har 2 minuter på dig att pricka alla de här gubbarna. Men de är lite konstiga vinklar. Man ser bara vissa som är bara håret. Vissa andra käften, sidan. Vissa är suddade bara. Så jag kommer slänga upp bilden här alldeles strax. Är det bara allsvenskan? Det här är, alla de här har kört i allsvenskan. Hur lång tid är det på mig, så? 2 minuter. Och hur många poäng får jag? Eller är det så här, Du sätter du alla får du 5. Sätter du bara spelarna, då får du poäng. Okej, så sätter jag en, då får jag en pinne. Mm, så där har du, nu börjar tiden. Ja, men där har vi ju... Om jag har fel på någon förresten? Vad är det då? Nej, nu får du får bara gissa på oss. Tommy Vaiho har... Jag vill ha 5 stycken spelare när tiden har varit slut. Vi har Tommy Vaiho i Sirius tröjan där. Ja, du ser inte rätt eller fel nu. Nej. Nu är jag inne på Tom Pettersson. Nej, det var Elfsborgs tröja. Det var ju inte Mjällby tröja. Den där jävla Malmöiten där ute då. Det är helt omöjligt. Det där är inte Tahali i mitten, va? Nej, det är fan inte Tahali. Vi har Botheim i alla fall nere i... Den där är ju tuff, alltså. Är det Mikkelsen? Det är inte Botheim, man brukar ha pannband, alltså. Det där är svårt. Ja, vi har i alla fall Tommy Vaiho, det är en pinne. Är det Bussanello som är... Nej, förresten. Det där är en äldre Malmö-tröja. Rosenberg var aldrig snaggad, väl? Vi ser ju fan bara ett öra. Och vad har vi, den där jävla Älvsborg-gubben då? Det är en minut kvar. Uff. Ja, vi har bara Tommy Vaiho än så länge som är spikad. Jag gissar nu, vi lägger Mikkelsen där nere. Får jag ändra mig också under väg? Ja. Alltså när det går 2 minuter, då vill jag ha, då skulle du lämna, ja, alltså, om du ser. Liksom. Jag fattar. Jag har svårt för han i mitten här. Faktiskt. Nu har han inte en allsvensk tröja på sig, vilket gör att det är svårt. Men jag känner inte ens igen han faktiskt. Han har ju hela ansiktet på ju, men jag känner fan inte igen han. Eftersom jag får hela ansiktet känns som att det är någon som inte har varit allsvenskan så länge. Eller så är det någon så här... Ja, jag vet inte fan. Han är blank alltså. Men fan, den där Malmö-tröjan. Är det Felix Beijmo kanske? Han var väl snaggad ett tag. Kan det vara? Gud, vad svårt. Men det är också en gammal Malmö-tröja som sagt, va? Men Älvsborg-tröjan är ganska ny. Det borde ju vara någon. Vad ska jag säga? 10 sekunder. Och då ska jag på de 10 sekunderna säga. Ja, men då drar vi gissningar sen då. Mm. Jag har ju en spikare. Ja, är du klar? Ja, men nu är tiden ute. Ja, men då... Då kommer jag peka på gubbarna här. Ja. Så vill jag att du svarar. Vem är det här? Tommy Vaiho. Det här? Nej, det där alltså. Det där är blankt. Där kan vi dra en chansning. Det känns också som att det här är en spelare jag kommer känna så här, åh, det där borde jag vetat. Men vi drar en... Felix Beijmo är fel. Men jag säger Felix Beijmo. Ja, jag vet, det är ju inte Tahali, men... Nej, blankt alltså. Mikkelsen gissar vi på. Okej. Okay. Vi börjar med det rätta då. Det är Tommy Vaiho. Ja, det stod det direkt. Det såg man på en. Det gick snabbt alltså. Det gick undan. Här har vi Pavel Cevicki. Blev avstängd för några år sedan för att han spelade på att han skulle få gult kort i en match. Så då är han borta från Allsvenskan i 4 år. Oh. Körde i Elfsborg, från var i Malmö också. Var i Jönköping. Han spelade 2000... Ja, fan vad det är. 17 var han i Jönköping i alla fall. Ja, för då det ja. Där har vi ju en gammal Malmö-tröja som du är inne på. Mm, det är inte Ben. Han har kört i Hammarby. Han kör i Degerfors. Han kör typ Bayern och i Degerfors. Snackar. Han spelar i Degerfors nu. Eller han spelar. Han är ju skadad. Nej, du får droppa. Lise jävel. Offside-killen. Nikola. Djuric. Ja. Åh, jag kände att det hängde något i luften på den där. Ja. Och där har vi Henok Goitom.
Aj. Man ser ju inte att det är något gojt då. Ja, det, tröjan är lite lurig, men han har kört i Allsvenskan. Jag tycker inte det är likt alltså. Jäklar, men det här är gojt då. Fan vad han är, 28 kanske. Det var ändå 10 år sedan. Och så är jag ute och surrar på Tal. Och här har vi ju din favoritgubbe. Nej, är det Fredrik Hammar? Det är Fredrik Hammar. Nej. Jo. Va, han har inte sånt där hår. Lite gammal bild kanske. Ja, det ja. Kan du ge dig fan på att det. Ja, hade jag sett hans nuvarande hår hade jag tagit en. Det vet jag att du hade gjort. Ja, men Mikkelsen var ju inte där helt ute och cykla. Men jäklar, ja nej men det där är inte. Ja okej okay. Ja men på bara håret ser man inte att det är Fredrik Hammar. Men jag fattar att du tar med den i alla fall. Ja, jag ville ta med Fredrik. Och jag ville inte visa att det var hans, hans nuvarande hår. För att den tycker jag, eller tyckte jag att du skulle ta. Ja, det är lite, det är ju lite förälskad. Lite. Men nu såg jag att han har förlovat sig. Ja, han har ju det, synd. Jag var synd för dig. Nej men Fredrik Hammar, han förtjänar det. Och där fick du en poäng. Ja, på hur många frågor var det där? Två. Det var ju fem. Fem spel. Ja, just det. Ja, det var ju okej. Nej, nu det där alltså. Nästa Jocke. Den betyder lite mycket för mig för att det är inget som ni tittare har någon aning om varför, men du vet. Pingpong heter den där kategorin. Aha. Mm. Det här är då att vi ska det här är nog intressant. Kommer de här någonsin få se det här? Jag tycker ju att de här ska få se vad Mio menar med det här, för att det är en fantastisk video som han väger lägga upp, men kommentera när vi ser den här videon, för att det här är en riktigt bra video. Och det här går ju då ut på att jag kommer säga en kategori här. Och det är ju att kategorin är nämn spelare som spelat för Djurgården. Oj. Han vill ha revansch. Så vi kommer att säga en spelare, alltså det kan vara vilken Djurgårdsjävel som helst. Får jag börja eller? Du är gästen, så du får ju mycket väl börja. Men ska vi, och ja. Säger man samma spelare som har varit. Nu har vi ingen domare, men vi får köra ärligt spel bara. Fan, nu blir jag nervös. Nu måste jag leverera här också. Och det är de som har spelat någonsin. Någonsin, de måste bara haft på sig Djurgårdsjön. Och sätter du den här kategorin, då får du, jag har inte riktigt bestämt poängen, men jag tror jag har sagt 8 poäng. Kan vi göra så här, att om jag vinner, får tittarna se vad du menar med det här då? Är det du? Ja, det kan vara en deal. Ska kampa det. Jag hoppas att alla materialfiler finns. Nej men du är gästen. Ja fy fan vad nervös jag är, alltså det här är viktigt. Källström. Ja, vi börjar nu. Jag säger JVZ. Danielsson. Malcolm Säfqvist. Tenno. Piotr Johansson. Isaksson. Samuel Dahl. Himmet. Karlström. Radetinac. Musekwi. Beachholm. Arvidsson. Bergvall. Stefan Karlsson. Bergvall. Ah. Ja men Ekdal då? Ekdal. Nej men. Vilken grej alltså. Spännande. Oscar Falenius. Borja Toraj. Gulliksen. Findel. Sam Jansen. Larsson. Kebba Ceesay. Erik Berg. Han var fin, han var mycket fin. Vi har Kenneth Höje. Magnus Eriksson. Mange alltså. Det är en fin grupp. Mange Mjuklens. Det är verkligen, det är verkligen. Nu måste man ju tänka vad vi har sagt för något. El Kabir. Körde för jävla länge sedan. Ja, oh, jäklar, nu var jag helt borta här. Ja, Tommy Vajo. Jonathan Ring. Nu du vet när man börjar tänka i hjärnsläpp spår, ja, då börjar man. Nej men vänta, jag har det här. Vi har ju nu är jag nästan bränd här. Azoro. Edvardsen. Oliver Berg. För jag hade en gubbe i huvudet. Terkelsen. Kör ju. Sopan i Djurgården. Oj. Jag vet inte vad vi har för timer, men... Nej, Vittry. Den har jag sagt, tror jag. Nej, har du? Jag har ingen minne av det. Jag sa han i början, tror jag. Men vi kör på. Savovic. Okej, okay, jag har ingen aning. Nej, det kanske är sant. Jag säger Savovic. Oj. Ja, det börjar ändå skrana av, alltså. Jag har varit inne på Falenius redan.
Alltså problemet är att du har ju så många fler år än mig att gå på här nu. Det är ju så här självklara namn också som man säkert minns. Vad har vi mer? Olsson, här, vad fan? Jonas. Nu, exakt, Jonas Olsson. Sebastian Andersson. Där kom den till, så trevligt. Jag vet inte ens om det är, om jag ska vara ärlig. Han körde i Norrköping också här, ja. Okej. Jag har varit inne på JVZ redan. Jag känner att vi börjar vi dansa på sista stål här. Det är viktigt det här för mig. Ja, jag förstår det. Jag förstår det. Ja, nu får du 10 sekunder. För hur fan det taggade så vitt alltså. Ja, kanske. 5, 4, 3, 2, 1. Det var skönt av mig, ja. Det var jävligt skönt faktiskt. Förstår du? Det var ju synd dock, för nu fick inte tittarna se det här. Jo, men ni kommer få se det. Bara för det där. Bara för att du fick revansch. Du var schysst och ställde upp nu, så då jag fick revansch. Vad skönt. Och då ska ni se vad jag fick revansch på. Den videon kommer om ett år. Den kommer när det krisar. Ja, nej men pingpong är ju lite som idiotfrågan att... Jag inte riktigt samma, men du får inga poäng. Nej. Du lyckades inte besegra. Jag skulle fått 8 poäng annars. Här kommer andra kandidater kunna segla ifrån. Ja, det tror jag verkligen. Oj, vad shit, kommer jag kan bli stressad i såna här grejer. Jag var fan nära ett tag där, men sen man skulle fick uppspelare. Ja, fan, jag skulle hetsa till lite mer. Ha. Men sista kategorin, Jocke. Där finns det poäng att hämta. Här har vi då snabba frågor. Så du har 45 sekunder. Jag kommer rabbla upp frågan direkt när jag har sagt första frågan. Första ordet, då börjar tiden på 45 sekunder. Och du ska helt enkelt bara svara på dem. Kan du inte, då passar du. Okej, okay, och då får, hur många frågor är det? 5, sa du? Nej, här är bara, jag har skrivit upp ett antal. Det får jag en poäng per fråga? En poäng per rätt svar. Okej, okay. Och jag är ute när jag har fel, när jag, tiden går ut eller? Gissar du fel, då går jag till nästa. Alltså direkt när du svarar går jag till nästa. Och när tiden går så ut, säger då? Du pass, när tiden går ut så då är det också, är kört. Mm. Och börjar du svara på frågan samtidigt som tiden håller på att gå ut. Uh-huh. Alltså blir det 1 och du säger se. Och så avslöjar du när tiden har varit ute. Då får du poängen. Okay. Men snabba fråga helt enkelt. 3, 2, 1. Vilken spelare uttryckte sig nyligen vilja spela för Hammarby i framtiden? Vasic. Vilken PL-klubb vill ha Rydström? Brighton. Har Bayern vunnit på Friends Arena i Allsvenskan? Ja. Vem blev årets spelare förra året? Anasi. Vart hamnade Hammarby 2018? 4. Är det 23 spelare på en plan i en fotbollsmatch? Nej, spelare sa du. Vart spelar, sorry, spelare. Vart ligger Hammarby i maratontabellen? 8. Ja, jag har ju tid alltså. 7. Vilka vann Allsvenskan 2008? Djurgården. Bayerns målskillnad i derbyna 2024. Nej, 10 minuter. Ja, jag hade 45 sekunder på alla. Just ja. Det, så var det. Så var det ju. Och då tänkte jag ju onödigt länge på den där. Ja, det är där lite... Helvete, jag tänkte att det var 45 per... Ja. Nej, det var inte. Nej, men du satte fan... Ganska många. Alltså alla frågor du svarade på tror jag du satte. Jag är lite osäker på Hammarby maratontabellen. Jag tror... Vad sa du? 8? Jag sa 7 till slut, men jag funderade 8-7. Nej, ni ligger fan 8 alltså. Ja, fan. Jag tror att fan. Helsingborg är före... Sen är det Djurgården, 6a. Ja. Skulle du ljuga till med där en poäng då? Nej, men vilken spelare uttryckte sig nyligen ville spela för Hammarby? Det var Vasic. Vilken PL-klubb vill ha Rydström? Det är Brighton. Har Bayern vunnit på Friends Arena i Allsvenskan? Jag trodde att du skulle säga nej bara för att det var ganska klar. Länge sedan. Ja, men det har hänt. Det har hänt. 2017. Jag fick faktiskt kolla på den matchen. Jag försökte söka upp den matchen för jag kom inte riktigt på vad fan var det här för förlust. Sen såg jag highlightsen. Såg ju, det är ju Padiba som avgör det derbyt. Står onside, men det ser ju väldigt offside ut. Så det har ni ju gjort. Så 3 där. Vem blev årets spelare förra året? Det var Sebastian Anasi. Vart hamnade Hammarby 2018? Det var 4. Är det 23 spelare på fotbollsplan? Nej. I fotbollsmatch? Det är det inte. Gud, jag älskar att jag är med på de här jävla kuggfrågorna. Ja. Det är där failar de andra i alla fall. Vart ligger Hammarby maratontabellen? Det var den sista du... Du sa 7, va? Jag sa 7. Ni är 8. Sen var det, vilka vann Allsvenskan 2008? Det var inte Djurgården, utan det var Kalmar. Och sen började du fick frågan Bajs målskydd. När det är derbyna 2024. Och det är lite matte. Så då slår du ju bara ihop 2-1, 3-0, 5-1. Ja, jag hann inte ens börja tänka där. Så om jag har räknat rätt nu, så har du alltså 6
6 av 8 frågor ändå som du fick på det här. Det är inte så dumt. Jag vet inte om det var för lätta riktigt. Jag skrev dem här ganska snabbt. Det ska ju inte vara jättesvårt om jag tänker på att det ska vara. Ja, men jag tyckte nivån gick uppåt så jag tyckte det var bra. Ja. Så 6 av 8 där. Pingpong. Skön inte på er. Ändå att vi ger 8 pinnar för den här pingpongen. Du ska inte sänka den till kommande. Jag kan sänka det faktiskt. För jag märkte att jag är inte så jävla bra på det där. Nej, och då kommer ju köra över mig i den där. Ja, det kan ändas. Och sen vem är detta? Då satte du Tommy Vajos och 1 poäng, 7 totalt. Du fick inget minuspoäng på idiotfrågan. Fint. 1 poäng på spåret. Så då har du alltså 8 poäng. Plus 4 då på sant eller falskt. 12 och sen ditt lag 15. 15 poäng fick du. 15, det är ändå, jag har inte gjort bort mig totalt. Nej, jag tycker du ganska bra. Det var väl... Jag var inne på Stryger Larsen där. Ja, det var lite så. Men det var ju Falkenberg-grejen. Det där ska bli spännande när vi kör VAR. Det räddar inte Stryger Larsen, säger ni. Det ska vara Falkenberg, det är ännu värre. Nej, men 15 poäng Jocke. Första gästen, yes. Langar in 15. Ska se om framtida gäster slår det. Får jag tippa så ja. Jag tror det också, men jag tror inte jag kommer sist ska sägas. Vi har 6 gäster totalt, eller är det bestämt? Ja, 5 är det minst. 5 till efter mig. 4 till efter dig. 4 till efter mig. Då tror jag inte att jag kommer sist. Men vinst, det ska mycket till. Men det ska bli spännande i alla fall. Och det var kul att vara med. Och sen är det lite så, jag drar ju upp nivån lite på vilka gäster det är ändå. Så det var att jag fick en lärare i bara. Jag var, alltså vissa frågor var jag väldigt snäll. Ah, okay. Men jag tycker som sagt, du skötte det jävligt bra. Jag blev lite impad, vdn där, det kanske man ska kunna. Men att du satte vdn i hela namnet. Sant eller falskt, 4 av 5, skitbra. På spåret, jätteklurigt. Men där kanske man förväntar sig på Dibba. Ja. Sebastian Anasi, kanske lite tidigare. Alltså lån där, Malmö till Varberg. Det var Kalmar. Och Kalmar alltså. Och sen, vem är detta? Det är svårt med Henok Goitom, borde vi se alltså. Om jag hade tänkt till lite mer ordentligt. Men sen snabba frågor blev jag imponerad. De kanske var för lätta, jag vet inte. Men det, jag tycker du skötte det bra. Du svarade ändå snabbt liksom. Du tänkte inte på någon bortsett från maratontabellen. Det var där du tappade lite tid. Men 15 poäng, Jocke, det är inget pinsamt överhuvudtaget. Faktiskt inte. Nej. Känner mig nöjd. Så tack för att du ville vara med. Tack själv. Mycket roligt. Du är välkommen åter på kanalen i ett annat, lite lugnare tillstånd kanske. Ja, vem vet. Som man säger. Glöm inte att gilla den här videon för mer Allsvenskan quiz. Kommentera vilka gäster ni vill se. Prenumerera på kanalen. Kolla in supportkanalen. Länkar finns nere i beskrivningen. Och tackar vi Jocke och er andra för att kolla på den här videon. Ha det bra. Ha det. Klart slut.